mina vänner och välkommen till en ny sprudlande video på min kanal. Och jag måste säga god jul på er också. Det är julafton idag mina vänner och vi ska spela ett spel som handlar om just julafton. Vänta, är det där? Är det där? Snögubbar som åker snowboard. Nu tror jag har sett allt i mitt liv. Så det här är tydligen mitt rum. Ni kan se, jag har massa leksaker här. Och vänta, what? Ben? Vad vill du? God jul Tomu, och god jul till er alla som tittar också. God jul på dig Ben. Vad gör vi här egentligen? Jag tror jag såg jultomten här utanför. Kan vi inte gå ut och se efter om vi kan hitta honom? Åh, skojar du med mina vänner? Vi ska leta upp jultomten. Okej. Jag tror mina vänner att jag spelade typ det här spelet förra och året på julafton. Om ni minns det, skriv det i kommentarsfältet. Det kanske blir våran tradition. Vänta, jag sover här inne. De snarkar jättehögt. Okej, vi drar ner här. Och ska vi gå ut eller? Kolla, det är här igen en jultomte brukar komma. Okej, jag tror inte han vill gå ner här, för då kommer han bränna sin stjärt väldigt, väldigt hårt. Okej. Så vi går väl ut mina vänner och letar efter jultomten. Oh, en julklapp, var det där det? Vi fick en julklapp. Okej. What? Vänta, vi blev ofade av de här snöbollarna. Okej, vi ska försöka undvika att bli träffade av snöbollarna. Det var för nära. Boom, där har vi ett paket till. Kom fort, jag såg jultomten i parken. Men vi måste akta oss för de coola snögubbarna. Räckligt på någon, du har faktiskt rätt i Ben. Okej, jag är ganska säker på att jag spelat typ det här spelet förut. Men det är lika kul ändå mina vänner. Och som sagt, det kanske kan bli en tradition att vi alltid gör det på julafton. Wow, okej, han åker lite snabbare senare. Så mina vänner, har ni hunnit fått någon julklapp ännu? Eller kommer ni vänta senare på kvällen på julaftonen? Eller så kanske ni inte delar ut julklappar. Det är vissa som inte gör det heller. Men skriv gärna i kommentarsfältet. Ben, vad sa du nu? Det är lite is här på marken. Se till att du inte halkar, Tomu. Okej, du kan vara lugn. Oh my god. Skojar du med? Okej, vi ska inte röra isen. Det är det vi ska. Oh, jag fattar. Vi ska hoppa på snön. Det är genialiskt. Det är mycket genialiskt. Oh, paket. Jag undrar om vi kommer kunna öppna upp alla de här paketen som vi får. Ser ni det? Vi får jättemycket olika paket. Boom. Okej, nu är det bara ett hopp till. Bam. Nicey doodle. Där är det ett paket till, mina vänner. Okej, Ben. Vad är det som händer nu? Jag tyckte jag såg jultomten hoppa ner här borta. Vadå här borta? Oh, okej. Det är klart jultomten tar den svåraste vägen. Han har säkert varit hemma hos er nu på morgonen och lämnat paket. Och nu så är han här inne i Roblox-spelet och delar ut lite julklappar också. Wow! Okej, 360! Wow, vi gjorde det! I reklamen från Pandai så finns nu Jumet Thomas alldeles nya tie-dye-set! Paket till paket. Oh my god. Jag vet inte vad ni tycker mina vänner. Men pingvinen som åker skridskor är inte riktigt det jag vill vara med om just nu. Varför får inte jag några skridskor? Jag skulle älska att ha skridskor här. Då skulle jag kunna åka upp bredvid pingvinerna. Akta! Du var farligt nära vänner. Okej, pingvin. Oh, vänta, kan vi hoppa över honom? Boom! Wow, man kan hoppa över dem. Kolla här nu. Okej, vi tar den här också. Och 360. Okej, vi tar det lite försiktigt nu. Jag menar, vi ska ju smyga efter jultomten och se vad han gör. Vänta en sekund nu. What? Har vi klarat av det? Är vi framme? Det verkar som att det finns magiska portaler här. Gå in i julportalen. Okej. Vänta, vad har vi mer? Vi har en påskportal, vi har en halloweenportal. Okej, vi går in i julportalen mina vänner. Vi gör det. Vad kommer hända då? What? Det verkar som att vi är inne i en adventskalender. Okej, vi går in i lucka nummer ett. Eller dörr nummer ett. Oh, ska vi klara av en obby då? Så varje dörr är ett nytt datum, mina vänner. Okej, då går vi in i fyran. Vänta nu, vi gick in i ettan. Varför går vi då in i fyran? Okej, jag fattar ingenting. Okej, det är julkulor här. Jag springer! Jalla! Det här spelar ju nästan lite grann som Doors. Eller åtminstone när det blivit det nu. För vi går in genom en massa dörrar. Jag har fortfarande inte bokat spelat det än, mina vänner. Men jag tänkte, jag kanske kommer att spela lite senare sen när julen är över. För nu när det är jul och så, då ska man inte spela läskiga spel. Då ska man spela roliga spel! Så man letar efter jultomten! Ja, men tänk om jultomten är spelmästaren i det här spelet. Tänk vad lurad jag hade blivit då. Wop, det är 25. Just det, i USA och på andra ställen, många andra ställen, då är julafton den 25 december. Yes, yes. Akta dig, Tomu! Där uppe på toppen bor den sura gubben. Den sura gubben, okej. Vänta, vad är det här för någonting? Oh, vi ska åka skateboard ner! Boom! Okej, vi ska ta de här ballongerna också. Eller vänta en sekund. Vi ska inte ta ballongerna. Eller ska vi det? Är vi ofade då? Jag har ingen aning. Okej, vi åker ner i alla fall.
Wow! Det är så galet. Okej, undvik den. Okej, okej, se upp ballongerna nu. Wow, där framme har vi julgranen. Jag vet inte om det är ett bra eller dåligt tecken, mina vänner. Men vi tar full fart mot den. 3, 2, 1. Aktivera! Woo! Oh! Wow, kolla vad snön var djup. Alltså, den är jättedjup ju. Okej, så tar vi den där också. Det här är värsta julstaden ju. Vi är framme vid jultomtens verkstad. Okej. Oh, vänta, det är en obbe upp på tomtens julgran. Och är inte det här typ den högsta, största julgranen i någonsin jag sett? Ah, okej, det var farligt nära. Nej! Räckas bananer! Vänta, kan jag åka upp med snowboarden upp på den här? Bra. Okej, det där var inte så lätt. Jag tror vi kör utan snowboard. Boink, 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 boink. Bubblebang! Okej, nu är vi officiellt uppe på toppen. Men vad händer här? Oh, vänta. Det är en nyckel. Oh, vi fick en nyckel. Men vad ska vi använda den till? Och gå in genom det här huset nu. Nu när vi har nyckeln. Hallå, det är vi. Är det här jultomtens hus? Ja, det stämmer. Vi är mitt inne i tomtens hus. Så ta det försiktigt, Tomu. Japp, vi ska ta det försiktigt. Wow, bra jobbat, Elliot. Jättebra. Räckas bananer. Okej, det var bra jobbat av Elliot. Mindre bra jobbat av Tomu. Knack, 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 knack. Det är bara... Åh, nej, vad brutalt. Ser du? Den där plattar till alla julklappar, tror jag. Okej, spring! Ah! Okej, det var farligt nära. Och... Spring! Woo! Kan man använda snowboarden här? Det kan man, då kommer man mycket fortare. Woo! Oh, stanna. Oh! Räckas julklappar! Okej, okay, jag ska fortfarande använda... Oh, oh. Jag ska fortfarande använda den här snowboarden. Woo! Kolla, det här alla julklappar tillverkas! Så om ni har fått julklapp idag, eller om ni kommer få julklapp senare, då är det här man tillverkas. Kolla, de åker ner här. Wow! What? Okej, okay, de där julklapparna var lite väl hårda. Okej, okay, jag brukar gilla hårda paket, men de här är lite väl hårda. Okej, okay, hoppa ner. Eller vänta, vi skulle inte ner där. Skojar du med mig? Oh, jag fattar! Okej, okay, vi ska upp här. Ni kan ta det lugnt, mina vänner. Wow! Okay, vi ska försöka undvika julklapparna som faller ner. Det borde vara jättelätt. Framförallt om vi aktiverar snowboard! Kom igen, Elliot! Och kom igen du också, vi måste klara det tillsammans. Wow. Titta mina vänner, så många julklappar. Det här tomten förvarar alla julklappar. Tänk att få en sån här stor julklapp i år. Det är typ större än din lägenhet eller ditt hus där just nu. Alltså det är så galet. Okej, jag tror vi ska upp på toppen. What? Okej. Sen är det ett rep här också. Vi hoppar upp i repet. Vilket äventyr vi varit med om på själva sin julafton. Skojar du med mig? Jag ser ljuset i tunneln. Och vi är nu... Vänta en sekund. Vi är tillbaka i vårt rum igen. Varför känns det som att jag varit med om det här en gång tidigare? Kolla in det här mina vänner. Nu är alla julklapparna levererade och vi klarade av den här obben. Räckas bananer, vad roligt mina vänner. Jag önskar er alla en riktigt fin jul nu. Och ta hand om varandra. Och kom ihåg att ni är fina precis som ni är. Så fortsätt alltid vara så sprudande och härliga. Ha det bra nu. Och god jul på er.